Det var första gången som jag tränar någonting i hela mitt liv. Alltså, jag har inte sett någon ställe så här. Ja, det är bra. Det är en bra väg att lära språket också. Ja, jag tycker att det känns jättebra. Så när man kommer hit och man träffar folken, och det känns jättebra. Det bästa för min del har nog varit kunskapen om andra kulturer och få så många härliga nya vänner. Och också få bidra med min vänskap, för jag tror att jag och de andra som har drivit det här har varit viktiga för deltagarna. Alltså det här är ett sätt för dem att komma in i samhället. Så jag har känt två mina bästa kompisar här i Imed. Det jag tycker är bästa för mig, alltså, att ha de två bästa kompisar. Jag är ju frälst, alltså.